Det är en småruggig vintermorgon i Erstavik. Faller lite kornsnö och eklöven rasslar mot marken. Där borta smyger en räv i diket. Den är nog på torkjakt. Vilken tjock fin svans den har. Vilken vacker räv. Rävar är nog de vackraste djur vi har i naturen när man får se dem i vinterpäls. Verkar ha hittat ett bra ställe att vila på. Strax nedanför kommer två dovhjortar. Räven verkar de inte ha upptäckt, men däremot mig. Det är bäst att springa iväg. Räven ligger så fint och sover. Så jag lämnar den nu. Det börjar bli lite ruggigt ute. Ska det bli skönt att komma in i värmen.